Yes I did. Kevin Rudolph med venner I made it på vår i storbyen sikkert også kul. Vi studio Dan og Adam Tenstad. Og da spør jeg deg først, Adam, er du klar? Jeg klar. Er du redo? Er du redo? Ja, jeg redo. Jeg har ventet det hele dagen. Jeg undrer om folk der ute redo, dok. I don't know. La oss først, før vi går og hopper begjærlig over, over denne Norgespremieren, snakke litt grann om albumet som kommer nå I løpet av april. Hva det vi kan vente oss? Ja, ni kan ju vänta er att ni kan få tag på musiken på en officiell plattform för första gången. Spotify, Wimp, iTunes, givetvis. Bra. Och det är ett stort steg för oss som bara har funnits I Sverige egentligen. Ja. Liksom. Innehållsmässigt så kommer ni få följa med på en resa I mitt huvud. Jag har verkligen utmanat mig själv den här runden och pratat om sånt som jag känner är jävligt svårt att prata om. Liksom. Okay. Som jag inte ens pratar med mina egna kompisar eller min egen mamma. Okay. Så det är väldigt personligt på det planet. Ja, spännande. Och så rent musikalskt då, hvor I landskapet ligger du än? Du prövar forskjellige ting, gör du det? Jag gillar inte att kategorisera min egen musik eller någon annan musik. För mig musik. Så länge det är bra så är det bra. Ja. Yeah, ja, men då säger vi det sån. Albumet kommer också att heta Scared of the Dark. Precis som den här singeln som jag precis ska spela nu. Ska vi köra? Ja, vi måste bara vissla I våra whistlepipor först så eftersom det är premiär här. But it's just not happening. I'm afraid of the outcome, and I'm afraid of my album. I'm afraid of what they think of my thoughts when they hear how much I doubt. All the hours that put me here, and I don't wanna be in the vein. I just can't see it, I swear. But sometimes I get really low. That's not a word on paper, and I don't know which way to go. This has to thrill my haters. Kinda like I'm on a rebound. I'm only trying to see where the ball is gone. I wrote a verse, but it took 3 hours to get 16. Got caught in the moment. That's just how it goes sometimes. These are thoughts that's on my mind. This is why it's taking time. I can't help that I'm afraid of the lie. Who you say that I am? Did a lot of things, but a lot of things weren't really planned. Yeah, what happens if I'm not who you say that I am? It's creeping up like. Close my eyes, even though I'm
fantastisk. Tack så mycket. Tack för en låt av dem. Tack så mycket. Helige jul. Let the whistle blow, man. Fantastisk. Och när blir den låten här tillgänglig för oss norrbaggar? Den kommer bli tillgänglig antingen på fredag eller på lördag eller någonstans mellan fredag och lördag och ni kan hitta den i stort sett överallt. Vi snakker iTunes, vi snakker Spotify, vi snakker alt som gjelder. Yes.